Wretman på Grand presenteras i samarbete med Arvid Nordqvist. Vill du möta Tore Wretman och hans vänner? Bland många kommer Roger Moore och Barbro Svensson. Låter det spännande? Följ med in i Wretman på Grand. Hej och välkommen till Franska Matsalen i Stockholm. Det här är en av de vackraste matsalarna, tycker jag. Här serverar vi mat och dryck enligt tradition och kvalitet. Under en förhållsvecka har vi haft den stora äran att ha hovtraktören och hedersdoktorn Tore Wretman här på ett gästspel. Där han har varit ansvarig för menyn. Tore Wretman hör till Sveriges mest kända restaurangprofiler och har fört den svenska gastronomin långt ut i världen. Så välkommen in bland våra grytor och träffa våra gäster. Ja, Tore. Hur tycker du våra svenska mattraditioner och kultur har förändrats genom åren? Ja, jag tycker att det är mycket bra. Men ibland så blandas det ju in kanske lite sånt som man inte tycker är så roligt. Jag tycker själv när det gäller maten som man gör att det ska vara så enkelt gjort som möjligt. Inte så mycket pyssel, så mycket gung, så mycket dekorationer och sånt där. Man ska tala för sig själv. Man ska tala för sig själv, precis, ja. Ska vi tala lite om menyn vi ska servera? Ja. Börjar vi med? Det blir en hummer. Ja. Lite. Det tyckte jag var väldigt bra idé att göra lite sak så här. En liten start. Med hummer alloa armorican. Ja, det är viktigt. Som jag har hållit på att det ska heta, inte amerikan. Nej, amerikan. Och det gör man den där lilla. Och det är så lätt och fint gjort. Alltså, så man får ut hela hummers smak. Ja. Och så sen, de här små humrarna, de kan känna sig lyckliga för att komma i så gott tillstånd till så duktiga människor. Mm. Sen har vi soppan efter det. Sen har vi soppan, ja. Ja, det var ju också en rolig soppa på sitt sätt. Jag döpte den här gång på tiden till crème Ninon. Egentligen så heter den inte, den heter Crenidion. Men Nidion, det var ett litet luder i Bryssel som kungen där hade roat sig med lite grann. Och då tyckte vi att det kanske lät lite mer charmant att det hette Nidion. Jo, om namnet Nidion. Lite. Men vad har vi i den? Gröna ärtor. Ja. Och sedan lite hårt vinsbaguette. Mm. Man kan dra ut lite grann. Och så hade vi lite tryffel i också. Men det hörde inte till egentligen. Utan det var den lilla axangen som vi satte på bord. Eller du satte på bord. Precis. Och sen har vi som sist i lite champagne. Ja, just det. Det är en viktig just det. Detalj. En skvätt champagne också i det, så att det skulle börra lite grann. Mm. Ja. Och sen efter det så ska vi ha en kåldolme. En kåldolme, ja. Ja. Det blir en ganska ovanlig kåldolme. Ja, den är inte så vanlig, nej. Den är inte särskilt stor. Den är så här stor, bara så. Och det, naturligtvis har kålen kokats ganska mycket, så den är alldeles... Den är man kan äta den direkt, alltså. I den ligger då lite olika saker. Ja. Bland annat lite gåslever. Ja, bland annat lite bitar utav... Kaljoasvamp. Ja, just det. Och jag måste ju säga att det är så delikat så jag vet inte riktigt vad man ska säga. Ja, den blir väldigt bra. Ja, lite, sen så blir efter den så kommer den här sjötungan. Sjötungan, ja. Ja, och den finns ju också en historia runt. Ja, den hade ju den har du förändrat lite grann. Dig, men det gör ingenting. Det var ursprunget var Sol Albert. Mm. Det som var en fisk som var påhittad utav Maxims, alltså den som var källarmästaren på Maxims på 30-talet. Och den är så oerhört lätt att göra. Mm. Ja. Men såsen till den är väldigt viktig. Man kokar ihop. Mm. Man kokar ihop lite vermut, alltså torr vermut. Ja, exakt. Ja, torr vermut. Och så man kokar egentligen bara bort det, lite krydder i. Och så har man lite köttglass i. Och när det har kokat ner till hälften så tar man ut av spisen och så vispar man upp det med kallt smör. Exakt. Och då får den en blank och fin. Ja. Och så gratinerar man den lite. Ja, i ugnen.
intressant. Och ytan på den är ju gjord med midepärl. Ja, jag har gjort en grön. Du har fått äran att, att till och med färga det. Så har fett att det är grönt innan, så den ser alldeles grön och vacker ut. Det är en underbar grej, tycker jag. Ja. Och sen kommer vi till Morkullan då. Ja, nu kommer vi till Morkullan, ja. Ja. På de stora restaurangerna i Frankrike, så kan säga Maxims till exempel, där görs den från början till slut vid bordet. Ja, så att det enda som görs är att man är inne i spisen nere inne i köket, fick man bara nere i 7 minuter bara, och sen var det bara sätta igång och jobba med den. Och då satt gästerna och tittade och tyckte det var roligt och intressant att resa det där. Och jag kom att Aga Khan fick jag den stora äran att göra Morkullan åt honom och hans hustru på den tiden, många, många, många år sedan. Och han satt och tittade och de var så intresserade och så intresserade det blev. Och han sa att det var väldigt gott och väldigt bra det där, och så tågade han ut med sin hustru och lämnade en 100 francsedel i handen. Ja. Ja, men då har du gjort ett bra jobb. Ja, det var ett bra jobb, men egentligen så var inte pengarna så mycket värda, för de var värda 25 kronor. Bara. Ja, förstår. Det är ju bra råvaror, är en viktig detalj. Det är för att kunna är få en detalj. God måltid. Och genom att göra så här som du har hittat på nu för oss, att göra en meny som går på det här sättet, så är det nästan omöjligt att göra de här rätterna till några fjollerier. Utan rätten är god i sig själv. Precis. Ja. Man behöver inte så mycket mer än det som är på tallriken. Ja, just det. Morning. Morning. My name is Moore. Roger Moore. Oh, nice to meet you, Mr. Thank you. I have an appointment with Dr. Rettman. Dr. Rettman waiting for you in the French dining room over there. Thank you. Ja. Det är inte alls, men den är väldigt intressant. Det är som ligger inom Tora. Bladet. Who had it? That's very nice. Who's this of you to come like this? Roland? Yes. Yeah. Nice to meet you. What about you? Ah, thank you. They're trying to make a menu all by itself. Something different. Yeah, what's this? This is lobster. A lobster, yeah. Lobster made in a very, very good way. What do you call it? Well, we call it armorican. Armorican? Al armorican. This is made in a very, very light fashion. You see that? It's delicious. Yes, delicious. Mm. Oh. But I remember you in Mougins, Tora, you made lobster, but it was in a soup. That's right, yes. Yes, I've done it many, many different ways, but... But that was much simpler than this. Well, this is just as simple. There's nothing else in it. Really? Than the lobster. But how long would this take to prepare, I suppose, to... Well, you say it takes 20 minutes to... Yeah. Not more. That's all we need. I remember after the lobster and the soup at Mougins, we had something was called Valenberry. Valenberry, yes, it's a veal steak. Mm-hmm. That should be very, very thin and very big. And nothing else but fry it quickly, both sides. And before then, you put on the plate some lingonberries. Mm-hmm. Some potato paste and green peas, and that's all that should be on the plate. And then you take with your put over this wonderful veal steak. Sounds good. Can we have that? Sounds now? Sounds good. Well, I think we should stop up the whole thing and just start working. No, but start cooking in a way. But when I think of you in Mougins, yes, is that how sort of the master chefs come to eat at your table. Oh, yes. And that's, and then once in Switzerland you came and you let me cook for you. That's right, yes. And yes. I was very flattered. That was very good. Trying to cook in front of you is rather like being a painting student in front of Van Gogh. That's right. If you're terrible. You can't do it, your hand shakes.
Roger, why do you come to Sweden sometimes? I come to eat your food. Yeah. But earlier you were talking about decorations, and I noticed you have some. That's right. I know. But you don't have these, and I'm rather sad that you haven't got this one, That's right. I didn't have it before. A drapavata, and that's what brings me to Sweden because of what I do with UNICEF. And this is something that's sold in Sweden and was so successful. Is sold by school children, and the money is perfect. Yes. It's perfect. No, they were so successful in Sweden, and this is raising money for safe drinking water in Nepal, that the German committee of UNICEF have now adopted it. And this is, you know, what I do most of the time, is sort of run around the world making a nuisance of myself on behalf of children. For example, I was at a hospital a few weeks ago in São Paulo in Brazil, which is for abandoned babies with HIV. Some may have a few months, a few years to live. Yes. They'd never get to more than 14. And this has been funded actually by something that I have raised funds for. It's been used also on SAS, which is called Change for Good, the British Air. Yeah. Have raised £4.5 million doing this, and this is one of the projects that is funded by that. So that is always very interesting to be able to report back and say, I have seen this and I have seen that. Your money is not wasted, your money is not taken up in administration, your money goes directly to the children. I'm sorry to talk your hind leg off. Is it polite of me to say score? Right, you are. Nu låter vi Tore och Roger avsluta sitt samtal. Vi återkommer med mera gäster och mat här från Franska Matsalen om några minuter. Välkommen tillbaka och välkommen till Franska Matsalen. Där har jag haft Tore Wretman nu under förutsvecka som gästkock. Lite överraskande så har Tores vän Roger Moore kommit hit och jag hoppas ni vill följa med oss vidare i programmet. Hej! Jag har ju sett förut, Barbro Svensson. Välkommen. Du, jag söker Roland Persson. Han väntar på dig i Franska Matsalen, inne i köket. Då går jag till honom. Gör så. Välkommen. Hej då. Ja, nu Barbro. Ska vi gå in i köket och se vad vi håller på med här? Jättespännande. Vad håller du på med då? Här är körvel. Ska plockas till hummer. Får smaka. Jag tycker nämligen det är gott. Ja, den är jättefin. Mm. Perfekt. Mm. Så vi går runt hörnet för att ta lite fritt. Det kan vara lite halt här. Ja, kör det. Vad du har då? Här har vi då morkullan som vi kommer servera ikväll. Nej, men vad är det? Ja, det är huvudet förstår du. Det ser lite läskigt ut, men det är en delikatess faktiskt. Men vilken lång näbb. Ja, man sticker ihop den, så den liksom binder ihop fågeln då. Men äter du med huvudet? Det äter man med huvudet, alltihopa. Man klyver den och så tar man i. Det är en delikatess faktiskt. Det är det? Ja. Men den serveras inte så? Nej. Den här steker man i ugnen då. Så tar man bort brösten och så gör man en sås på inkråmet och det här skrovet då. Men det gör man förr i tiden så trancherar man det här i matsalen och gjorde den här såsen precis såklart. På Tores tid. Ja. Ja, men apropå Tores liv, är det någon skillnad på det sätt som Tore gjorde det och som du gör det? Ja, det är ju mer rationell matlagning idag. Man har inte förenklat det, men man kanske förfinar det på ett annat sätt. Du gör det på Tores sätt, men... På mitt vis. Det är bra. Så kan man säga. Det ska bli gott. Det ska bli roligt att prova. Ja. Vad har du där borta då? Ja, här har vi då... Det är ju Tore, och då är det kåldolmar. Måste ju vara med då, förstår du. Kåldolmar, vanliga kåldolmar. Ja, det är inte riktigt vanliga kåldolmar. Här är med spetskål. Och så är det en fyllning som är då den här. Och det är anklever, ankonfi, kalljohansvamp, avoriris och persilja. Det är inte som det brukar vara i fläskfärs och ris. Får man smaka på det här också? Ja, akta dig. Kanske inte. Ah, ja, kanske det. Det gör sådär. Kan bli lite... Kan bli vast. Vast. Kan maten vara vast? Ja, den är vast. Mm. Den var gott. Och här då? Här har vi såsen till de fina kåldolmarna. Kalljohansvampen är gjord på, portvin och kalvfond. Så får du koka ihop. Kokar det länge?
Ja, det får koka ett par timmar. Sen silar vi av den där och sen red vi av den med smör. Jättegott. Ja. Verkligen. Det är en delikatess. Här borta har vi det. Där har vi då fonden till den här goda hummen. Hummer American då, en jätteklassik som Tor gillar. Och vad är den gjort på? Den är gjort på massa skal, hummerskal, grönsaker som vi har hackat ner i små bitar. Och så har vi bränt av den med konjak och vitvin. Den vill ha receptet på det. Ja, den är inte dum. Vad gör du här nu då? Nu tar vi bort, nu har vi pocherat den här sjötången i vermouth, eller nollipratt. Och sen så låter vi den kallna, sen benar vi ur den. Och så spar vi benen så vi kan göra en fond, en sås på den här fonden och det. Så vi kokar ihop. Och så har vi kalvsky. Smör. Kalvsky? Ja, för, ja, det blir en väldigt speciell smak med nollipratt och kalvsky. Och så reder vi av den lite grann. Och så har vi färskhackad dragon. Och så gratinerar vi fisken med lite bröd i ugnen. Och serverar till den här såsen. Och nu ska vi träffa några av årets kockar. Årets kock är en årligt återkommande tävling där en vinnare koras. Du, Tore, som har varit med och startat upp Årets kock och juryns ordförande. Ja, ja. Ja. Ja faktiskt. Ja. Ja. Och vi alla här runt bordet är Årets kockar. Fredrik, ja, ja. Anders och jag. Och för mig har Årets kock betytt enormt mycket och det är för, ja, min framtid och utveckling. Ja. Och för dig, Fredrik, det är ju 10-årsjubileum sedan du blev Årets kock. Vad har hänt under den tiden för dig? Och ja, det är, framförallt så minns man ju den kvällen man blev Årets kock. Absolut. Som det var igår. Och faktiskt i veckan så hade jag en kurs och gjorde den marucken som jag vann med. Det har varit 10 fantastiska år. Det är först och främst ett intensivt år, men sen så fortsätter den här. Det håller i sig så pass länge. Jag tror alla har känt att det har betytt väldigt mycket för en själv och hela tävlingen för svensk gastronomi. Och tävlingen har ju utvecklats genom åren. Vad tycker du som har blivit det positiva? Eller? Det som är intressant är att följa maten. Att kockarna i landet då är väldigt kreativa, men samtidigt då kanske ibland allt för kreativa. Mm. Så att man nu då de senare åren ställer högre krav på att maten verkligen ska smaka gott då. Och att det ska vara mindre pilligt på tallrikarna. Och nu vi år då ta in husmanskost i tävlingsrätten. Och det tycker jag, ja, det är trevligt. Ja, det har jag länge önskat att man skulle göra. För juryns del nu så blir det ju mycket enklare också att se på det hela. Att ja, det kommer lagas då samma rätt, den här husmanskosten, av alla tävlande. Ja. Vilket gör då att det är enklare att bedöma den delen så att säga. Och sen, ja, så är den fria kreationen då. Ja. Det passar ju bra till 15-årsjubileumet att få tillbaka husmanskosten in i tävlingen. Jag tror att det kommer att bli en otroligt, ja, spännande och svår framförallt tävling, tror jag. Svår, ja. Jag skulle inte vilja tävla idag. Ja. Nej, vi kanske är glada och nöjda att vi har vunnit. Ja. Hur tycker du tävlingen har utvecklats? Ja, jag tycker att den har utvecklats mycket bra. Och slutet med de förändringarna möjligt att det har kunnat bli lite för mycket tjafs. Tävlingen säger, alltså gör ju att den för ju hela landets matskapande framåt och att alla, ja, kockar i landet blir mer kreativa och att vi får mycket högre kvalitet på maten överhuvudtaget. Ja. Och intresse för mat ökar hela tiden. Absolut. I Sverige och tävlingar medför ju väldigt mycket. Utbytet av varandra också. Ja, precis. Nu har vi våran årets kockförening och lutar oss tillbaka till det vi träffas och det tycker jag ger att vi får jobba ihop i grupp så många från olika städer i landet, ja, och träffas och har utbyte erfarenheter. Vi är 15 stycken nu. Så. Ja. Vi har blivit som en vänförening. Ja, håller sams oftast. Oftast. Ja. Ja, det är väl en bra sak i sammanhanget. Mm. Inte sant? Nej, det är som är viktigt med matlagning att man skaffar sig ett brett nätverk, att man får kontakt i hela landet, att man jobbar från norr till söder. Absolut. Så man inte bara står på sin lilla plätt i sin lilla stad. Och... Ja. En del av vår verksamhet i föreningen, jag åker runt i restaurangskolan och har gästspel. Vad är din erfarenhet av det, Fredrik? Den är mycket god. Vi sa väl det, hela gruppen sa väl att vi ska dela med oss av kunskaperna till restaurangskolorna. Och vi har väl varit runt och besökt ett
50-tal skolor vi har känt till. Och det är alltid stimulerande för att komma ut och träffa den yngre generationen som är stor, som vi ska hålla oss undan för i framtiden. Ja, det är väldigt många. Ja. Jag känner det väldigt uppskattat när man kommer ut i skolan och träffar dem och visar dem och berättar om sina egna erfarenheter från dem. Skolan är en jättestor del, absolut. Men det största jag tycker föreningen gör nu är att vi har gjort Nobelmiddagen för andra året i rad. Mm. Middagen är ju egentligen mer känd utomlands. Det upplevde jag när jag jobbade i Frankrike, att man pratar mer om Nobelfesten. Att jag var stolt att jobba på en enskild restaurang i Stockholm. Det tyckte fransmännen inte var så märkvärt, men däremot Nobel då var ju något helt annat. Tore, vi måste nog gå iväg och göra färdigt när vi är i Maltan. Ja. För Barbro och Roger sitter och väntar på oss. Wait, so, we chop down this? Yeah, you chop that. Chop that, that one. And you have to be very careful not to chop if it's very, very, very bladder. Yeah. And it's very sharp. Yeah. Och Tore, du ska vispa färdigt här. Det har du nästan gjort här. Det är färdigt. Du får inte vispa mer. Nej. Den här måste vi skriva. Kan jag dela med den här? Ja. Och så får vi ut de här små fina kärnorna. Men det är ju svart. Ja, det är svart. Det är inte men vanilj är gult. Nej, det är svart. Det är de här som... Nu har vi i grädden här nu. Så vi blandar Tore i det. Wow! This is gonna be so good. I hope. I am really looking forward to it. So am I. It's very nice. Is this typical for Sweden in, at Christmas? Yeah, it's too tough, right? Is it? Wrong way, I think. This is the only country in the world that we have rice pudding. It's traditional, I think it is, everywhere. Yeah. In one way, we make it like this in Sweden, but I think you can see it in other countries too. Yeah. I think the funny thing is in Italy, I must try this I must first. Try. In Italy, they're absolutely horrified when you say rice pudding. So if you have rice pudding, you can't put sugar in rice. You know, you can only have. Okay, that's good. It's good. It's good. I think it compares very well. Mmm. This, I was going to say no, this is the worst thing I've ever had in my life, but it is too good to joke about. It's absolutely delicious. Do you know, Tore, that Roger and I met before? Do you know that? Look. And this is 15, 20 years ago. Well, by the size of my small waistline, it was long before I ever tasted anything like this. Well, I'm so happy for this. It was a wonderful minute. And the host asked me, what do you want to ask Roger Moore? Is it something? And I said, yes, of course. And he said, what? And I said, come on, not in public. Exactly. Exactly. Det här programmet har varit en hyllning till Tore Wretman och hans kokkonst. Hoppas ni har haft lika trevligt som vi. Och vi önskar er alla en god jul. Wretman på Grand presenterades i samarbete med Arvid Nordqvist.